vissa är barnvänliga, vissa är vegetariska. Det finns liksom lite olika teman. Och när du öppnar din box, när du får hem din box, så ligger allting så himla fint och prydligt paketerat. Och det är väldigt lätt att förstå vad man ska göra, hur man ska använda allting. Och du får hem såna här receptpapper. Och jag valde 4 rätter den här veckan. En krämig baconpasta, vitlöks- och baconpasta. En American style köttfärspizza. En japansk blandfärs tacos. Och den här som ni kommer se mig göra i den här videon, som är honungs- och sojamarinerad kyckling med sesamrossad sötpotatis och knaprig tomatsallad. Nej men alltså, den var så god. Den var så himla god. Och alla recept har som sagt en färg. Så att det är lätt att matcha med vilket recept den tillhör. Det är så himla smart. Det gör det verkligen smidigt och lätt att förstå hur man ska använda det här. Och om du är sugen på att testa på HelloFresh, så får du en rabattkod av mig som är Hej Josefin ASMR. Och med den så får du hela 30% rabatt på dina 2 första boxar och 20% rabatt på box 3 och 4. Och du kan spara upp till 965 kronor på att använda den här rabattkoden. Så ska du testa HelloFresh. Kör, testa. Jag tycker att det är lätt, smidigt. Jag behöver inte lägga så mycket tid och energi på vad jag ska laga för mat varje vecka. Eller de veckorna som jag väljer att använda HelloFresh. Har man barn och sådär, så vet ni kanske att man vill inte lägga så mycket tid i köket. Man hinner inte det. Så att allting är så här bra planerat är superduper. Och det bästa, man får testa så sjukt nice smakkombinationer som jag inte hade insett själv. Jag lär mig mycket om matlagning genom att göra de här recepten. Så från att ha varit en person som inte är riktigt så här en receptperson, utan jag gillar att testa mig fram, så har jag lärt mig så mycket av det här som jag kan implementera på min matlagning. Även de veckorna som jag inte använder HelloFresh, att det här är win-win verkligen. Så att, ja, som sagt, vill du testa så använd min rabattkod Josefin ASMR, så kan du spara hela 965 kronor på dina 4 första boxar. Okej. Nu tycker jag att vi sätter igång med dagens video. Hej på dig, fina du. Jag hörde att du hade lite svårt att sova, att somna för natten. Det vill jag hjälpa dig med. För nu
jobbiga tankar hos dig. Så jag tänkte att innan du somnar,